first thing that I ever seen. It's like a beauty queen on a Men har ni sett? Va? Mitt i stan alltså, det är helt otroligt. En äkta folkpark. Ja, det är stor scen, det är dansbana. Och i dansbanan, vad hittar man där? Berka! Jajamän, och ett café där om man behöver ta en liten kaffe eller en liten ice cream. Oj, 28 juli. Då blir det drag på Östra berget i Söderhamn. Snälla någon. Ja, vi kommer vara på scen. Rosenström. Ja, vi är grabbarnas. Som dansar med tjejerna in till blixters. För det är också roligt och det är bra. Ja, någonting sånt. Ser ni vad sant? Kapten Andersson, festaministern. Ja, sån här har ju Rosenström. Ja, det kommer bli drag på scen. Agneta Patrull är där hon. Jag tror hon som kommer hålla i det hela. Jag kommer smyga in jag lite grann. Lite salongis. Men se nu utsikten. Ligger mitt i stan. Nere här va? Det är restauranget här med fan överallt. Kan man mellanlanda där, vet du? God fördrink. Mata. Sen spatserar man upp på berget. In genom färggrind. Ja, kors. Ja, nu fick jag lämna pausen där. För den var ju småburk. Kartisar. Man lär jag resa. Ja, alltså färdkost då tänkte jag upp på berget. För det är en skaplig bit alltså. Fick jag lämna pausen där så har man sen den till afterpartiet. Ja då. 28 juli. Och ni. Vad fan, det är SM-veckan då. Ja, det är det. Friidrott. Och det kan jag säga till alla friidrottare. Jag har varit uppe och testat banan när jag har 100 meters löpande här. Tänk på det nu, alla som ska springa 100 meter eller komma på upplopp där. Den drar lite till höger. Så, jag kände det. Nu hade jag lov för sig för sig, men den drar lite till höger. Ja, kolla själv. Nej, du måste titta. Annat helvete! Hur gick det? De här jävla loafersarna, de drar till höger! Jajamän, men det gick bra! Alla ben är i behåll! 28 juli, då jävla kör vi! Va? Småstads Liv Rosenström, DJ Jagge och såklart Blixters! Fy fan, hela Östra berget kommer i gunga! Jag är så hit. Can't even stop me. I'll be at the corner.